vanligt anstånd där. Vill jag backa? Brytning. Och sen försök på peakbrytning. Bra. Och sen ner till stödvåg. Alltså med raka ben. Ska jag köra från sidan? Ja, gör det. Ja, precis. Alltså 5:40 grupperat. Nice. 7:20. Bra. Split heel. Sorry. Split heel. Nice. Split heel 7:20. Kom igen. Jag har försökt. Vill du testa igen? Okej. Okay. Nej, det var bra försök. Vad heter det? Saxlant utan, alltså bara, det är dom. Andra menet. Bra. Och sen saxlant. Saxlant. Eller saxhalva. Ja. Ja, höger. Och sen sätter jag upp dem. Sätter upp dem. Du börjar med höger också. Nej. Eller vill du köpa den? Det är andra benet. Aha. Balans. Ja, precis, spetspik. Balans är det bara så. Nej, vågal. Ja, just det. Bra. Och sen vigesmoment och spetspik. Carl, jag springer efter. Du kan börja gå. Jag springer. Nice. Ja, det är... Ja, precis. Ja, du har kört allt. Sträck och sträck hel. Ja. Nice. I will wait for you. I will wait for you.